alltså. Förra dejten gick åt helvete. Alla hjärtans dag. Och så när jag satt och väntade på honom så såg jag alla gå runt med blommor. Och sen kommer du in där. Utan blommor. Utan komplimanger. Och sen åt vi inte tapas heller. Jag tycker ju ändå att Angelica överreagerade lite. Men samtidigt så känner jag det inte dejting jättebra. Inga blommor. Det verkar vara det som var största problemet. Det blir inga blommor ikväll också. Tyvärr. Och därför ska det bli lite ikväll. Vad är som vill jag? Jag får fan av glad. Vad ska vi göra? Vi ska på dejt. Jag vet inte vad vi ska göra på dejten. Vi kanske ska köpa en kattunge. Ska vi äta? Jag tror jag vet. Vet du vad vi ska äta? Ja, jag tror det. Nej, det tror jag. Det tror jag. Har vi varit där? Nej. Då kanske jag inte vet. Är det tips du fått av din pappa? Nej. Är det tips du fått av din mamma? Nej. Hon är väldigt energisk, liksom. Mycket, hon är överallt, bla bla bla, Hon reagerar väldigt kraftigt på något som jag bara kommer i. Jag tror jag vet. Jag tror på mig. Jag vet. Nej, du vet. Jo, du vet. Jag är ju verkligen så här, typ slagsmål och... Nej. Slagsmål? Jag menar bråk. Du och jag bråkar mycket på grund av mig för att jag drar upp bråk. Medan du nästan aldrig drar upp bråk. För du är en ganska chill person. Du bara, ja, nu sa hon något dumt sak och... Jag tror att ifall vi gör slut så skulle jag må sämre än vad du skulle. För att du är en sån himla viktig klippa i mitt liv som jag lutar mig mot. Som gör att jag liksom står stadigt. Men jag är mer så här, jag är mer lite åskmån i ditt liv. Som egentligen är ganska lugnt. Och så du ligger liksom där på stranden egentligen i ditt liv. Och sen kommer jag och gör regn och sol. Du gör regn och sol? Ja. Vad var det innan? Var det månen? Nej, innan var det bara sol. Eller nej, innan var det lite så här växlande molnighet. Alltså det var lite så här bara en vanlig dag liksom, helt. Ja, nu är det. Men nu är det liksom supersol och superoska. Kul med överraskningsdejt. Ja. Ja, jag gillar överraskningar. Nej, det gör inte. Har jag fått några blommor? Nej. Får jag någonsin blommor? Men alltså, kan du sluta? Om jag gör överraskningsdejt vill jag inte höra ett skit om de här jävla blommor. Jag tycker inte jag har jättehöga förväntningar. Alltså det är inte så här värsta... Alltså känner du dig jättepressad av att vara min perfekta man liksom? Nej. Du får ju vara tacksam för det du får. Let me love you old school. I know you will dig it. Let me take you downtown. Day night we'll make it. Make it all about you. Everything that I do is to love you old school. Ska du ha sushi? Är du 7-Eleven? Men ett förhållande utan romantik, någonsin, det är ju skittråkigt. Ja, det blir ju jättetråkigt. Jag tycker romantik är ganska viktigt. I början av ett förhållande kommer det lite mer naturligt. Nu är det lite så här, vi gör lite ibland. Inte jätteofta egentligen. Men sen så blir man så himla invand i sin trivialiserade vardag. Så det blir liksom så här... Det bara blir. Alltså man bara är med varandra och man sitter där och kollar på tv och äter mat i soffan och puttar liksom. Uttaggad. Uttaggad. Sen ska vi göra massa gröna roligt. Massa? Nej. Jag bara driver med det. Vi ska inte göra någonting alls. Eller? Jo, det kanske vi ska. Vem vet? Inte jag. Jag tycker att vi kompletterar varandra ganska bra. Ja, men det blir ju också lite svårare att förstå varandra i hur de reagerar. Jag har ju väldigt, egentligen ganska svårt ibland för att förstå varför du blir sur. Jag blir typ så här sur på att du blir sur. Det är så jävla gott också. Alltså allt där. Jag tycker att olikheter i en relation behövs. För att om jag var tillsammans med min tvilling skulle jag få panik. Alltså. Jag tycker det är jätteskönt att ha något som är helt, inte helt annorlunda, men som liksom inte är så crazy som jag.
Okay. Tror du lycklig? Ja, men. Vi ska på bio! Här. Jag förväntar mig att Angelica gör nästa grej. Det är ju fel om bara jag gör en sån grej. En Angelica-skala är lite oklar. För liksom det bästa på en Angelica-skala är ju sex.